Hej, välkommen till kanalen Var redo. Här är en liten kortfilm. Jag har tänkt att jämföra en i stort sett oanvänd Garberg Grand med en vanlig Garberg och se vilken av de här som är bäst på att splitta ved. En vedklabbe. Ett helt ovetenskapligt test vill jag ju då medge. Men bara få en liten första känsla för hur det här funkar. Garberg Grand är ju som sagt har ju lite längre blad än vanlig Garberg. Och den här vanliga Garbergen, den har jag använt en del. Och är väldigt nöjd med den. Men om man då jämför så här så ser man att Garberg Grand har ju lite längre blad. Ett par, 2,5 centimeter kanske ungefär skulle jag gissa. Och då skulle den vara lite bättre på att använda för att batonga ved. Jag brukar inte batonga. Här har någon gammal torr pinne. Får vi se om den duger. Lägger den där så länge. Här kommer ju inte den här till sin rätt riktigt. Här blir det ju mer att banka på så att säga. Det är ju när vedträt blir betydligt bredare som det är större skillnad. Ska jag se här då. Ja. Hittills ingen större skillnad faktiskt. Men det är ju mer att banka på här, så är det ju. Så om det är så att man vill kunna batonga ved så är ju faktiskt Garberg Grand har en fördel där. Men är man som jag då, att man kanske föredrar att ha en yxa med sig, eller om man kan ha en yxa med sig, så tycker jag att vanlig Garberg duger jättebra faktiskt. Ta väl banka på lite till här då. Se om det blir någon skillnad. Nu blir det lite tjockare. Det är Grand. Så det är ju det är ganska brett ändå, trät här. Och när det blir så här brett då är det inte mycket kvar att banka på så att säga. Jag kan testa det från den breda ändan. Som sagt, när det blir lite bredare här så är det ju en klar fördel med Garberg Grand. Så är det ju faktiskt. Men var det värt extra pengarna att köpa en Grand? Vi får se. Det får framtiden avgöra. Om du gillar den här videon, ge en tummen upp, skriv gärna en kommentar nedanför och prenumerera gärna på kanalen, det kommer mycket mer. Ha det bra, hej!